Tack så mycket. Hör ni mig bra? Ja. Okej. Nina presenterar mig redan, men jag kan ännu ta och presentera mig så här helt själv. Monica Björkel-Rul heter jag och jag har fått 20 minuter. Jag skulle gärna ha mycket längre tid och ha jättemycket som jag skulle vilja berätta. Men vi försöker hålla oss till den här tidsramen. Och då är det väl bäst att sätta igång då genast. Jag är närstående vårdare åt Mika som är 10 år idag. Och såklart hans mamma. Och jag tänkte här tidigare också när alla andra är såklart insatta i det här med barnskydd och socialt arbete. Så jag är på det sättet en liten outsider för jag har inte studera socialt arbete, men jag håller på med helt andra saker tidigare. Men med hjälp eller tack vare alla mina erfarenheter som mamma och närstående vårdare åt Mika så har jag också då utbildat mig till coach. Så det är egentligen det som jag håller på med så här på sidan om att vara närstående vårdare. Och så föreläser jag då ibland och jag är jättetacksam att få vara här idag och dela med mig av mina erfarenheter. Och jag engagerar mig på olika sätt i frågor som har att göra med barn med funktionsnedsättning och familjer. Om någon läser SOS Aktuellt så brukar jag skriva en krönika där också. Så om ni annars har funderat var ni har sett mig så kanske ni har sett mig i SOS Aktuellt bland annat. Mika fyllde 10 år här i december. Och han är den enda i världen som har just den här kromosomavvikelsen som han har. Det kan såklart finnas någon i en by X i Kina som har det, men att det finns inget dokumenterat fall. Och det här har ju satt då en stor prägel på vårt liv med Mika. Och det här har jag radat upp lite liksom hur de här olika händelserna i vårt liv som har lett till att vi sedan faktiskt gick, eller hamnade gå så långt att vi började göra en barnskyddsanmälan. Mika var beräknad i november 2007 men gick över tiden och så blev det då kejsarsnitt på grund av att han hade vissa sådana symptom när han ändå var i min mage. Och han var då första dagarna på intensiven och när han hade återhämtat sig från de här första symptomen som baby så märkte de vid en läkargranskning ännu där på sjukhuset att han har ett hjärtfel. Och det räckte inte med det. Sedan när de följde med honom när han var där på intensiven eller på observation så började de då se att han hade det ena felet efter det andra. Ingenting var liksom normalt. Även om vi såklart tyckte att han var jättesöt så hittade de en massa fel i hans ansiktsdrag och i hans beteende och så här. Och frågade att kan vi då göra ett kromosomtest. Och det ledde då till att vi fick den här diagnosen, kromosomavvikelsen. Och dessutom så är jag sedan till bärare och vi fick den här slutliga beskedet faktiskt per telefon. Så hela den här början var jättesvår för oss. Mika fick en jättekämpig start i början och vi som föräldrar fick en svår och kämpig start på vårt föräldraskap. Mika behövde en öppen hjärtoperation som skedde när han var ungefär 4 månader. Och sen började då den här infektionscykeln. Han hade hela tiden någon sorts luftvägsinfektion och när han fick lite snuva så betydde det att vi började åka till jouren och han behövde oftast extra syre och vi var inne på sjukhus då flera dagar. Han fick ett stort epilepsianfall på tåget i Berlin i Tyskland. Så då trodde vi också att vi skulle förlora honom precis som så många gånger tidigare när han hade haft jättesvårt att andas och inte fick luft och vi började åka med ambulans till sjukhus. Ja. Så det var liksom hela tiden någonting. Man vågade aldrig tro på att någonting kunde bli bra. Utan mattan drogs undan oss hela tiden. Och nya sjukdomsvistelser, eller sjukhusvistelser, nya sjukdomar, nya symptom, nya diagnoser. Hela tiden någonting nytt som vi måste anpassa oss till. Så ni kan tänka er att det var en ganska omtumlande tid för oss.
Och diagnoserna blev ju då hela tiden flera, och kontaktpersonerna som vi hade att göra med blev ju flera, flera, flera hela tiden. Och en eftermiddag när vi några år senare satt på Habben, på Folkhälsans, alltså habiliteringsavdelning, där vi var på sån här uppföljning och undersökning, så blev jag alldeles frustrerad över alla de här olika personerna som jag märkte att vi har omkring oss. Alltså jättepositivt i sig att ha många personer omkring sig, men behovet av att ha dem omkring sig, så det betyder ju någonting. Att mitt barn har jättemånga olika utmaningar och vi behöver mycket hjälp. Vi klarar inte oss själva. Och det tar jättemycket tid och energi att hålla kontakt med alla de här personerna när man måste göra det själv. Så jag började rita upp då ett sånt här diagram. Och det ser ut så här ungefär idag. Där är då på högra sidan alla olika kliniker som vi går till. Det är hjärtundersökning, astmaundersökning, hörselundersökning, synundersökning, epilepsiuppföljning. Sedan då mycket kontakt med handikappservice och Kårkulla. Dagis och skola som sedan mer har blivit aktuellt. Hjälpmedel, terapier, anpassningsträning, avlastning och lite till. Och här är lite bilder också på så här praktiken, hur det då ser ut. Att väldigt täta läkarbesök och hela tiden någonting som ska undersökas och följas upp. Och jag som förälder och mamma och närstående vårdare måste vara oerhört alert på alla de här symptomen och lyhörd. Speciellt då när barnen inte kan heller, eller såklart många barn kan ju inte uttrycka hur de känner sig och gör det ont och så här. Men att ett barn sedan med en utvecklingsstörning och svårigheter med tal och kommunikation så krävs det en vuxen som tolkar och hela tiden följer med det här barnet. Och alla sorters avvikelser och sånt. Så det har blivit ganska många sjukhusarmband som vi har fått då när vi har varit på sjukhus. Och som ni vet så är ju inte det här situationen på sjukhus, det har ju inte varit något hemskt, alldeles såklart trevligt att vara på sjukhus, men speciellt på barnkliniken som har fungerat nästan som ett museum där det har kommit in snö i de här avdelningsrummen och kallt och jävligt på golvet när man har legat där på en tunn, tråkig madrass. Och så har man inte varit sjuk när man kommit dit, så har man blivit sjuk säkert under den där tiden som man har varit där. Mycket mediciner som man hela tiden ska hålla up to date med och lära sig hur man ska ge de olika medicinerna och vara alert på om medicinerna kanske inte passar barnet och se till att man har recept och så vidare. Ansöka om terapier och få läkarutlåtande för de här terapierna och föra barnet till terapier och sen gärna kanske också lite öva saker med barnet efter terapierna och hålla ihop liksom allt sånt här och se till vilka hjälpmedel som behövs och varifrån man ansöker om dem. Det är inte så där att det finns en lucka där man får alla hjälpmedel från, utan vissa hjälpmedel får man från hälsocentralen, andra från sjukhuset, tredje från en hjälpmedelscentral, några måste man ansöka om från handikappservice och så finns det såklart en massa hjälpmedel som man måste själv köpa. Så där finns också ganska mycket, mycket att göra. Som tur så har vi faktiskt, jag skulle nästan säga att vi har fått en lottovinst när vi fick en plats i den skola där Mika går idag. För att där funkar allting jättebra och vi är supernöjda. Men nu på senaste tiden speciellt så har det varit mycket krångel med skolskjutsar och sånt här. Så det finns alltid liksom någonting som inte fungerar. Och som man då som förälder måste fixa och kämpa för. Och sen rent ut sagt blanketthelvetet, som jag kallar det för. Alltså massor saker som man måste ansöka om. Och inte bara en gång utan varje år. Och
och veta hur man ska formulera sig och veta vilken blankett man ska fylla i och veta vart man ska skicka dem och följa upp att ansökningarna kommer fram och kommer till rätta personer och så vidare. Och så behöver man också lite stå på barrikaderna såklart för att se till att barnen får rätt stöd och rätt hjälp. Man ansöker om en service men man kanske får ett nej. Men man ska inte kanske ta det där nejet som ett slutligt nej, utan när man är envis som jag är så ansöker jag på nytt. Men oftast så behöver man inte heller bara ansöka om saker utan man måste lite lobba för saker, vara med i. Kanske ställa upp på intervjuer i media. Man kan ju såklart fråga sig att måste man göra det. Men jag har själv sett att det ger resultat. Om jag verkligen kämpar och visar att det här är en service som vi verkligen behöver. Vi har ett stort behov av den. Så gör jag nog allting för att få den. Men jag är ingen supermamma. Även om jag kanske ibland människor tänker att vilken tur att Mika har fått dig som mamma som orkar kämpa. Men jag kämpar nog för jag måste. Jag har inget annat val. Och det här är faktiskt realiteten för jättemånga barn alltså föräldrar till barn med funktionsnedsättning. Så det tar väldigt mycket på krafterna att hela tiden be och kräva. Och samtidigt som man borde bara få vara mamma. Och samtidigt som man lever i en ständig sån här situation och tillvaro där man är orolig för att förlora sitt barn. Och man glömmer bort sig själv som mamma. Jag blir nästan själv lite så här känslosam och känslig här när jag tänker på allt det här. Även om jag talar om det här många, många gånger så är det ändå alltid jobbigt att gå igenom de här sakerna. Men jag vill jättegärna göra det för att det är liksom jätteviktigt att visa att vi finns. Och verkligen än en gång lyfta allting på bordet och visa att det här är vårt liv. Och att det, vi behöver liksom mycket förståelse. Och vi måste på något sätt kunna kommunicera liksom, vad det är vi går igenom. Som ni redan såg så var det ett ganska mäktigt nätverk som vi har. Och jag som förälder så är då den här spindeln i nätet. Så de måste koordinera den här vården och hålla kontakt med ett nätverk på upp till kanske 50 olika personer. Eller instanser. I början och ännu många gånger senare så har jag också många gånger fått uppleva det här med posttraumatisk stress. Att jag var jätte orolig för till exempel Mikas hjärtoperation. Och jag har kämpat för att allting ska gå och löpa bra och han ska vara frisk så att han kan opereras för att han verkligen behöver den här operationen eller något ingrepp. Och sen när allting går bra till slut så det är ju då som den här känslostormen kommer när man inser vad man har varit med om. Och det är inte bara en gång som man går igenom det här utan det är många gånger. Och det är kanske också det här som är så svårt ofta för socialarbetare och många i nätverket att förstå att det är inte bara en kris vi har som familj utan vi går från kris till kris till kris till kris och kriserna tar aldrig slut. Och i början kände jag mig jätteensam och kände att jag var ju den enda i världen som hade ett sånt här barn tills jag insåg att det var inte alls så att de här sån här familjer fanns det ju faktiskt omkring mig och oss. Och senare så har jag också tagit initiativ till att starta en förening för föräldrar till barn med specialbehov, Bamsegruppen, som börjar snart bli 10 år det också. Och det här, och då även om inte vi föräldrar kan inte liksom rädda våra barn från att vara med om epilepsianfall, vi kan inte stoppa blodflöden i hjärta och vi kan inte liksom fixa
barnens funktionsnedsättningar, men vi kan fixa varandras oro och ensamhet så att inte vi behöver vara ensamma. Och det här är en jättestor sak som jag också känner att man blir liksom delaktig. Och det här kommer vi att tala mer om också idag när vi har en workshop kring delaktighet. Men just det här att man känner att man inte är ensam, utan man verkligen dels kan man få hjälp av andra, men också hjälpa andra. Så det är liksom en ganska stor styrka som jag har verkligen fått vara med om och som har hjälpt mig vidare. Men man behöver så mycket mer än bara lite styrka här och där, utan man behöver ganska mycket annat i en sån här situation. Och som jag sa, så vi har gått liksom från kris till kris till kris. Att just när man känner att, att nu har vi liksom klarat då igen den här pesten, så nu ska vi igen kunna liksom leva ett normalt liv. Då har vi en följande sak som väntar på oss. Okej. Ja, just det. Nu är det någonting med ögonen. Ja, att nu börjar de märka att kanske Mika inte ser så bra. Okej, nu måste vi då börja undersöka hans syn. Och då blir det igen en ny anpassningsprocess som man ska vara med om. Och lite som också en sorg. Att nu hittar man igen någonting som inte fungerar på mitt barn. Och att gå igenom liksom både den där praktiska management liksom av den här diagnosen och funktionsnedsättningen, men också det här känslosamma som det för med sig för föräldrarna. För att det är klart också att ett barn som till exempel går i dagis eller skola, så när det står inför en ny diagnos och en ny anpassningsprocess, och man kanske behöver prova nya hjälpmedel och sånt här, så är det ju liksom väldigt många som behöver göra det. Men det är bara vi föräldrar som behöver gå igenom den här känslostormen. De som jobbar med barnet jobbar kanske 8 timmar med barnet och får sedan gå hem. Men vi är hela tiden med barnet och hela tiden med de här känslorna. Just så, nu har 5 minuter har jag kvar. Okej, det här går ju jättebra. Läs dåligt. Jag tänker be om 5 minuter till, tror jag. Ja. Så ni kan tänka er att vi hade väldigt stora stödbehov och handikappservicen helt enkelt räckte ju inte liksom till. Familjearbetarnas kunskaper kanske inte heller räckte till. Och så vill jag poängtera att det är ju väldigt många i hela den här kedjan som gör ett otroligt fint arbete. Så jag vill inte liksom på något sätt ifrågasätta deras insats eller kritisera den. Men det är ju nästan som en mission impossible det här. Och en dag så helt enkelt orkar jag då inte mera. Och jag hade ju liksom slått larm liksom många gånger och vi hade haft kontakt med den ena och den andra och alla hade försökt hjälpa på sitt sätt. Men tyvärr så behövde vi ändå lite mera hjälp. Och vi hade haft barnskydd alltså på besök, men alla tittade på varandra. Alltså det var barnskydd och handikappservice och kanske till och med dagis som var med, men alla tittar på varandra och liksom lite sådär skett undan problemet. Att vem är det som ska ta tag i det här? Handikappservicen har inga resurser. Dagis gör redan sitt jobb. Barnskydde kanske ändå inte tyckte riktigt att det var riktigt kris eller riktigt farligt. Det gick sen så att jag en dag helt enkelt inte orkade överhuvudtaget, och för att göra en lång story kort så var jag inne på sjukhus 5 veckor. Och till och med där när jag upplevde att vår familj verkligen var i kris. Ena föräldern var inne på sjukhus på grund av utmattning och depression. Och andra föräldern skulle då försöka få allting att gå ihop. Så där hemma så tyckte socialarbetarna att de kan inte ge hemservice åt oss. För det finns andra som har det svårare. Att man får bara hemservice när man är verkligen i en kris. Och vad var vi då? Var vi inte i en kris? Så läkaren tog sitt förnuft i fånga och sa att han föreslår att vi gör en barnskyddsanmälan. Så vi blev då klienter i barnskyddet. Men det här var det bästa som kunde hända oss. Någon tog verkligen tag i våra problem och hjälpte oss. Och jag brukar knäppa till så här, att hjälpen kom liksom genast så här.
Och det är ju nog helt otroligt att man måste gå så långt som att göra en barnskyddsanmälan. Men i det skedet så tyckte vi inte att vi hade något andra val. Det här var liksom en möjlighet för oss. Absolut inte liksom något hot eller någonting skrämmande. Utan det var bara en formalitet som behövdes. Och det blev en ny start för oss. Samtidigt som det blev en ögonöppnare för hela nätverket. Att den här familjen är faktiskt i kris och det är inte en kris som vi fixar liksom och så är det klart med det. Utan den här familjen behöver verkligen mycket, mycket mer hjälp. Och alla började samarbeta mycket, mycket bättre. Och det blev faktiskt då en vändpunkt för oss. Vi fick bättre hjälp och stöd och vi började må mycket bättre. Och vi blev liksom en familj. Och vi kunde se liksom positiva saker i vårt liv, eller många positiva saker i vårt liv och det ena ledde till det andra som gav oss nya möjligheter sen igen. Men nu har vi jättelite tid på oss, men jag vill ändå, jag har redan talat om det här med att de här utmaningarna, just som att föräldrarna är spindlarna i nätet och byråkratin tar jättemycket tid. Och vi talade här tidigare om det här med ekonomin, att vem är det som ska betala? För oss klienter känner vi liksom som att det är samma stad, det är samma plånbok. Ge oss den där servicen för vi behöver den nu. Och sen kan ni bakom kulisserna diskutera liksom den här penningpolitiken. Jag förstår såklart att det inte är så enkelt. Att man måste ju ha liksom de ekonomiska aspekterna också hela tiden med. Men ibland kanske, som klient åtminstone, så känns det bara helt dumt när man verkligen inte bara lever utan man överlever. Och så diskuteras det vem är det som ska betala även om det är samma stad och kommun. Men ännu snabbt lite utvecklingsförslag. Ni kan såklart också få den här presentationen senare om det finns någonting här som ni tycker att ni kan ta del av. Men lyssna på familjerna. Det är de som är erfarenhetsexperter. Vi är inga experter på pedagogik. Vi är inte experter på sjukvård eller experter på någonting annat. Men vi är experter på våra barn. Och då tycker jag att det är väldigt bra att man lyssnar verkligen på oss. Ödmjukhet, speciellt vid byte av socialarbetare eller personal. Gå tillbaka och titta vad familjen har varit med om. Och just en familj liksom som vi har kommit ganska långt i vår process. Att vi förstår att vi har ett barn med funktionsnedsättning och vad det innebär. Så bestyrk vår oro och förminska inte den oron över att ja, men kanske det blir bättre. Nej, det blir inte bättre. Vi behöver den hjälpen nu. Mitt barn har en kromosomavvikelse. Han kommer att behöva mycket hjälp och han har en utvecklingsstörning. Inte bara lite problem med utvecklingen som jag har hört ibland. Liksom face the facts. Det gör vi också varje dag. Jag brukar tycka om att säga att det borde vara som dagens Alko. Där man går in i butiken och ser vad det finns. Och finns det inte där så kan man fråga att kan jag beställa. Och inte som tidigare när man gick dit och man måste veta vad man skulle ha. För allt fanns bakom disken. Och sen ännu till slut så vill jag säga det att det här med att ta reda på klienternas behov och deras egna resurser så att de kan känna sig delaktiga och ha möjlighet att påverka. Och på det sättet så får man veta liksom verkligen vad de behöver så att inte man lägger alla i vissa lådor. För speciellt en sån här familj som vi, det finns inte en sån låda. Vi måste själva laga den här lådan. Vi är de som måste skapa den och bygga den tillsammans. Nu blev det här ganska sådär hossigt här på slutet, men tack så jättemycket för att ni lyssnade. Och om det är någon som har några frågor så får ni jättegärna ställa dem om det nu finns en minut för det. Absolut. Tack jättemycket för dina synpunkter. Bra, tack. Ja, så finns det frågor till Monica? Tack så mycket för presentationen. Jag skulle gärna fråga att när du lyssnar på förmiddagens presentationer om det här systemiska barnskyddet så vad tänkte du då? Hur lät det om det skulle ha varit så här
som ni blev bemötta, kanske inte bara inom barnskyddet utan i all den service som ni har fått? Jag tänkte att Hackney, var har du varit de senaste 10 åren? Ja, det skulle gärna ha fått komma liksom tidigare, men det var ju jättemycket som ni kanske också märker i den här presentationen, att många saker som ni har tagit fram i den här modellen så är just det som är våra behov. Så det var verkligen jättepositivt att sitta där och nicka liksom, att ja, just det, yes, bra. Ja, tack för en jätteberörande. Jag blir jätterörd också här nu. Det där, jag tänker enligt, så som jag har förstått nu hur det här ska se ut, så är det ju så att det egentligen, ni borde ju få liksom enligt socialvårdslagen stöd. Och det är ju sorgligt att det är jättefint, och jag förstår att barnskyddet fungerar så här, att det är sen, man har redan skrivit tidigare om det, att svartepetterkortet hamnar sen hos barnskyddet. Det är ingen annan kan hjälpa, de blir som spindel i nätet, men det är ju på något vis det här som man försöker råda bot på också, att det skulle vara liksom, att ni skulle ha fått det mycket tidigare. Så kan du så här efteråt säga att var tycker du att den här servicen borde ha kommit in ren, och vad skulle det ha funnits där på Alkos hyllor som du skulle ha kunnat liksom kolla in själv först? Jag tycker egentligen att det är lätt att vara efterklok, och det är lätt att säga kanske när man är klient och inte sitter på pengarna och så här, men det borde komma in mycket snabbare den hjälpen, och klockorna borde ju ringa redan i början. Det tog ganska lång tid före någon ens liksom ville, före vi fick ens kontakt med själva handikappservicen. Och när vi fick kontakt med handikappservicen så var det bara, ja men han är ju så liten ännu, vi vet ju inte vad som kommer att hända. Nej, vi vet inte vad som kommer att hända, men vi vet vad som händer just nu. Det är nu som ni behöver sätta in de här insatserna för att det inte ska hända. Men det är väldigt diagnosstyrt ännu. Skulle vi ha haft, alltså faktiskt det låter jättehemskt, och absolut vill jag inte liksom på något sätt förminska familjer som har barn med en känd diagnos. Jag förstår att det är också jättejobbigt och nästan lika jobbigt som för oss. Men vi har ännu den där lilla svåra saken ännu sen, just att vi har en unik eller sällsynt diagnos. Det finns liksom, vi finns inte i Kelas läkares bok. Och då, om inte vi finns där, så då finns det inte liksom alls. Och det hjälper inte oss. Vi har lika stora behov. Så jag har nästan ibland, i början önskar jag nästan att mitt barn ska ha Downs syndrom för att vi skulle få liksom den här hjälpen snabbare. För jag har förstått ändå att ganska ofta när man har Down eller någonting annat som är känt, både bland de proffs och bland i samhället, så får man mycket snabbare hjälp, för att man kan på något sätt bevisa att det kommer att leda till utvecklingsstörning och så vidare. Men att det måste gå ut ur behoven mera än diagnosen. Tack. Vi måste börja avrunda, men vi har ännu en kort fråga från Vasa. Vad gjorde barnskyddet? Du sa att det gick så här. Så vad var det som hände? Vi fick en fungerande hemservice genast följande dag, och de gav åt oss en plan och erbjöd oss att de skulle komma 3 gånger i veckan, åtminstone till en början. Och de följde upp, de höll kontakt med de andra i nätverket och bjöd in till möten och träffa oss. Och verkligen hela tiden följde upp att hur är läget nu. Så det var liksom väldigt, väldigt aktivt engagemang ur deras synvinkel, och inte så här som vi hade fått höra många gånger, att jo, vi förstår att det är svårt, men vila lite på veckoslutet. Det är hemma, veckoslut, det är mitt liksom jobb, det är där som jag 24 timmar i dygnet jobbar och är helt slut. Det är ju inte där jag kan vila. Och verkligen att ta det på allvar, det här kanske inte kom fram här, men jag har sagt åt en socialhandledare en gång att det är bara en tidsfråga före jag hoppar. Nå, inte det så farligt. Gå hem och vila så blir det nog bättre. Om jag skulle vara ett proffs där, så skulle jag nog kanske inte
det är inte kanske min uppgift att börja ge någon terapi åt mig eller prata med mig liksom och fundera ut lösningar. Men då ta kontakt med någon annan som följer upp och som är proffs just på det där. Och inte bara hoppas att inte jag gör någonting illa. Tack Monica. Vi måste tyvärr börja avrunda här. Men tack för dina modiga och viktiga åsikter.